Som Sveriges statsminister här säger jag välkomna till den här presskonferensen som jag håller med anledning av att folk i Sverige känner att makten kommer längre och längre ifrån dem. Och det här vill vi råda bot på genom att ta ut hela riksdagen på en turné till sommaren, en cirkusturné. Det blir lite grann som Diggiloo, fast utan Lasse Holm. Jag har utnämnt mig själv till cirkusdirektör. Anders Borg kommer att sitta i kassan och riva biljetter och sälja popcorn och ballonger. Vi har ett fullspäckat program som vi kan bjuda på inne i cirkustältet. Bland annat kommer regeringens egen lilla cirkusprinsessa, Maud Olofsson, att framföra ett nummer med tractor pulling. Maud Olofsson har varit lite orolig huruvida hennes paradnummer skulle få plats in i tältet. Men det ska inte vara något problem. Maud Olofsson är inte så stor som hon själv tror. Jan Björklund kommer att uppträda tillsammans med sina dresserade lärare. Det har utlovats både kvarsittning och dumstrutar. Och han har övat hela hösten på att säga, får jag be om största möjliga tystnad. Kristdemokraten Göran Hägglund kommer att köra ett dödsföraktande nummer. Där han stänger in sig i en bur i 15 minuter. Tillsammans med ett gäng homosexuella och Gudrun Schyman. Frågan är bara för vem det är farligt. Naturligtvis ska även oppositionen vara med på ett hörn här i den runda manegen. Och jag kan säga nu att jag är glad över att det inte blir Mona Sahlin som ska representera sossarna i Cirkus Reinfeldt. Hon hade tänkt köra ett dressyrnummer där vi skulle få se de stora elefanterna dansa. Men jag tycker att varken Maggan Wiberg eller Göran Persson är hemma i en sån här föreställning. Nu återstår det att se vem som ska representera sossarna i Cirkus Reinfeldt. De ska ju välja det senare i vår. Kanske blir det skärmtrollet Thomas Östros. Det vore Hallabaloj. Eller jobbjonglören Thomas Bodström. Jag hoppas bara att inte att det blir LOs ordförande Vanja Lundby-Wedin. Mest med tanke på att vi har lagt in en grupp polacker som ska riva och sätta upp tältet. Svart. Miljöpartiet är naturligtvis också med i föreställningen. Inte inne i manegen utan de ansvarar för baren i pausen. Vilket jag tyckte var helt logiskt i och med att de i procent det senaste valet gick från starköl till vin. Maskrosvin. Och det går säkert även att köpa drinkar med paraplyer och språkrör. Lars Ohly kommer att uppträda tillsammans med en grupp från den gamla sovjetiska stadscirkusen. Kommer att köra ett trapetsnummer. Där de krampaktigt försöker hålla sig i luften. Och naturligtvis har även Cirkus Reinfeldt, precis som andra cirkusar, clowner. Våra kommer inte från Östeuropa utan vi kan presentera en helsvensk pajasgrupp. Som uppträder i folkdräkt. Och jag törs nog redan nu utlova pajkastning. Och emellan kan jag säga att det är betydligt roligare att titta på och skratta åt clowner än att behöva jobba med dem. Naturligtvis ska även vi moderater vara med och bidra till muntrationerna och festligheterna i cirkusen. Det gör vi med vår egen sångfågel, den levande jukeboxen, efter festernas okrönte konung, Carl Bildt. Han kommer att sjunga fyra bugg om Coca-Cola.
och dra en vals av Littorin. Så kära vänner, missa inte Cirkus Reinfeldt i sommar på en cirkusplats nära dig. Kanske allt för nära.